När vi var hos oss, så sa han, det är ingen av dina bröder har jag sett i höbärningen. Inte varken Eivon eller Einar. De var alltid borta. Vi var ju arg, förstår du. Ja, men hur var det när ni får till farmor? Hon hade ju bakat bröd och så tryckte hon med tummen. Ja. Einar, tyckte han om det? Einar tog det. Och tryckte med tummen. Men det var ju det med hemsvär. Ja. Han var kräsen. Det var ju, ja, men så här. Och farmors möte och la ut bedäver, mina vitor. Han gjorde såna här tjocka. Och så det gjorde mamma också åt oss. Tog det och så de var såna som båtar. Ja, som båtar. Ja, och så satt hon då. Alltså, det tyckte vi var roligt, för då fick vi där på te fick hugga eller så fick vi. Men du vet, Einar, ja, så nu är hon mycket närmare än vad du tror. Det är därför du är inte någon ren. Det är därför det är rätt, för att du inte själv har gjort. Men hon var, han var upplöst. Men hur var det sen när ni skulle ro där över? Bytte ni inte med varandra också? Och det var vi av. Men det sa vi ju. Och så Einar. När vi var mitt i den där stora sjön. Då. Ja, jag ska ner. Och Einar fick. Och så sa pappa. Ni byter inte. Utan då ska ni sitta lite. Och så tillbaka kanske den andra. Men det var inte. Men vi hade en bit. Då börjar han. Ja, nu tror jag att du får ta den. Vilket liv det var. Men blåste det inte ibland? Och vi tre, fyra. Att det inte hände någonting. Tänk om det skulle ha. Förstår du? Ja, för det blåste väl också mycket. Du tyckte att våra soppar var mot här. Här var de bredare. Du tyckte det var konstigt att vi var 4-5 flickor som satt och skrek och var arg. Men gick det bättre då när ni tvättade kläder? Det var stora klähögar. Det var inte godkänt. Var det inte godkänt? Det gick för fort. Vet, men vad sa mamma då? Boys, vet du, som... Ja, när man nu tänker man, herregud. De var snabba flickorna. Nej, det var då Amelie och jag. Men Amelie, hon var bra. Hon var minst. Men vet du att hon hade så hemskt bra. Så när vi får kursen, så hon skulle kunna komma och ta i oss när det var någonting vi hade gjort. Jag var då så rädd. Jag bad till Gud att hon inte ska komma till mig. Jag får så ont i benen, i handen. Och så tog hon i all sådär. Och då sa jag, men får ni... Vi var så rädda, Amelie, för hon hade... När hon tog fast, det tog så ont som man... Ja, det vet jag. Hon var så stark. Hon hade stora händer. Och hon, när hon tog fast, då är det säkert. Då ville vi inte gå för honom i stort. Tills hon släppte så vitt. Men visst var du sjuk också när du var liten? Jo, ja, och pappa var orolig? Men det var ju därför pappa höll på mig så mycket. Det var ju jäske. Och så säger de att hon skriker jämt. Om vi bara tar lite grann med ting, då vi vet att hon ska ha pappa till att säga att de inte är.
Men då var så, jag var ju jämt sjuk. Jag hade inte varit med en sjuk. Då var, jag fick ju Särmasperver fick jag den enda av och de andra fick inget. Och vi fick, jag lite i Kiruna i där alltså 60 veckor fick jag ligga och vara där, för då fick man vara länge när det var. Men ingen av dem fick inte, fast då var vi var så många. Men det var jag. Jag fick jämt. Ja, det är jobbigt. Men Elsa, var hon sjuk då? Men då tar pappa igen. Det förlösnar, men hon är så svag. Ni ska inte hålla på. Ni ska få se, hon ska inte få vara länge med oss. För hon orkar inte. Ni ska sluta med. Men var Elsa nog sjuk? Ja, de andra. Ja. Loppa mig. Låt ni hon vara. Hon orkar ju inte. Ni förstår väl. Mm. Nu är det säkert att ni ska sluta. Men du vet, han hörde när jag sa någonting och var, vet du, jag var hemskt svag. Eller kanske till slut var det ju att när jag visste att mamma och pappa hjälpte. Så då ja, tänk, han har varit orolig över dig och nu är du äldst av alla. Jo. Ja, du ser hur livet kan bli. Som är, och jag som är, skulle dö så fort. Ja. De sa, och sa alltså, vi träffade Anna. Men du kanske har blivit stark, jo, när du har gått igenom. Britta, att hur Evelina har tagit allt. Att jag hade inte fått någonting när vi hade levt alltså i mamma. Så det är därför hon är så stark alltså. Så orkar inte. Men man kanske blir starkare när man har fått när man har varit sjuk som ja, barn. Jag tror att jag har varit med så bra medicinerat. Men jag hade lätt. Oj, oj, oj. Allting var ju. Men kommer du ihåg den där händelsen när Rune och Herman skulle spränga den där stora stenen? Jag var inte hemma då, men då jävlar. Det där var... Det var ju stenade ner till där borta. Var det inte Lantos? Förstår du? Det hade flugit långt om det stenade. Ja, det hade, du vet vad skruppen är det. Och det var mycket stora bitar, hörde du. Och det var en loge. De var ju i alltså Kunes där och höll på. Jo, det var de hade ju. men det var väl Rune Wallström. De var nu rätt alltså. Oj, vad hemskt. Det är och när det fanns så där långt också. Jo, då var det ju satt så mycket alltså. Var inte om de hade fått att det var då alltså Rune hade. Det är nog kanske. Ja. Ja, Rune har också gått bort för några år sedan. Jo. Han kom och hälsade på oss. Ja. Han var ju från Kove. Så han var mycket varje år till Kove. Då kom han till oss. Då kom varje sommar och hälsade på oss. Han har också blivit bort. Men pojken hans bor ju i Stockholm. Ja, kanske. Men har du kommit bekant med Inger och vad heter systern? Alltså Annas flicka. Nej. För hon ringde en gång och jag ska ha det och jag ska ha flickorna till att se vars. Men hon hette en gång och sa att nu har man börjat, hon har blivit på sig. Hon var ett år
längre än Anna. Så hon var människa så och ville ha kontakt med ni som helhet. Att jag och Evelina och Hulda var kvar. Att de skulle ha så jag, ja, så hon skulle ha kvar alltså för mamma. Men så, jo, men sen har hon inte fyrt med, och jag har inte, jag ska ha flickorna till att se vars, jag ska höra, ja men Hulda kan jag höra, för hon hade gett telefonnamn åt Inger, och hon höll på, alltså höra, som jag sa, jag skulle vilja att man får ha. Kan, så man kan fara hit upp och se oss nu. Men sen har hon aldrig sett, det var en gång. Och det var inte så länge sedan när Evelina dog. Så jag tänkte att han har fått veta att hon är död. Jag vet inte. Men jag ska höra utav Hulda. Så ska jag höra. Så. Och nu har hon inte ringt. Bara en gång. Men jag var så... Jag visste inte när hon ringde. För jag hade ju aldrig... Hon var på mamma, så hon och Irene var på mammas grad. Då såg vi hos oss när vi var på mammas. Men då har jag aldrig, nu ska jag ta reda på så jag får höra. Så hon var verkligen fylld. Men Rune, han var varje fint, alltså. Ja. Och Elof och Maja, de var, vi firade fredag in sommar när vi var i Sörsätt. Då kom Elof och Maja, vi firade. Alltså, mors sommar. Jag tror flera, tre, kanske fyra. För du vet, Elof var som pappa när vi var små. Så vi var så många, så pappa hjälpte mig. När han jobbade när han började, det kan jag funga att Elof, när han började med LKB, men då var, hette det Flerre, alltså Freja började, i Kuskuskull, och jag var Freja bolaget, alltså jo. Så han har alltid varit med, för han hjälpte mycket. Det var bara vi som har tagit, tror jag, alltså, vad heter det? Kors. Alltså Elsa var ju som mer, så hon ville, så vi konfirmera oss, som vi var där. Då gav Elof åt mig en tysker och mamma och pappa gav en tysker och en brev, en sån här telefon åt armen där vi flyttade. Och Elof gav mig där jag hade tagit alltså. Kommer, så fick jag cykeln. Och jag var 50, 50,
alltid fyra. Och han, när han kom hem, han kom med, när han jobbade i Kuskuskö, då for han med buss. Och det ska jag komma ihåg, när han kom hem så gick Elof till kammaren med mamma och prata. Och då vet jag att det var, hon gav nog pengar när han hade fått, alltså mässigt. Då gav hon mamma nog pengar. Det kom jag, då kunde jag ju inte, då sa jag åt Elsa, vet du att Eva vill ge pengar till mamma. Du svavlar, sa. Nej, då sa jag, han är jätte. Jag såg själv, sa jag. Han jobbade ju i Kuskuskulle. Och han gjorde det för när han får att komma. Han gav jämt några pengar åt mamma. Det kunde jag inte. Det var ju, vi var ju som små. Och han tjänade alltså. Mm. Så det lärde jag så väl när jag kom, jag som gick förbi och då såg jag att han hade börsen. Men då förstod jag när jag var det större, då sa jag just det en gång. Jag tog på Eva han och hjälpte och mamma mycket när vi är så många. Alltså, sa jag. Så. Ja. Ja, vet. Men ni var väl mycket till Natis och Ando också? Jo, jo. Och där var det mycket barn. Jag var flera. Jag var ju där och skämte. Alltså, jag hade varit som det var. Men nu har jag på mig igen. Jo, jag var hos Johannes, men han gick ju bort i den där olyckan. Johannes med traktorn. Jo, det tyckte jag var hemskt. Och så gick hon med vad heter det? Knut. Alltså, ja, hon väntade med barn då ännu. Efter, alltså, januari, juni fick hon Knut. Och hade det var över tio ungar. Det var hemskt. Herregud, vad många tyckte det var. Det var liksom. Men fick hon någon hjälp då när hon hade så där många barn? Ja, hon fick väl på kall. Men det, nu fick hon, men vet du, då hörde jag sen att Backe, Kalle, det här som har haft det som ett hotell i Skaldo. Det är hon som skötte om, alltså papper från Kalle. Då hörde jag som folk, jag hörde några sa att han hade tagit några pengar när kommunen hade, alltså hett till ännu skulle ha till barnen. Alltså, men det var sant. Men det var ju ett tag på det. Det trodde de ju inte, varken mamma eller pappa, de svann. Men jag tror att det var något. Visst var det de skulle ta, ja. Hallå. 10 ungar och så gick hon med. Men vad skett den pojken då? Vet du det? Knut. Ja, men han är väl i Gällivare. Det är han. Vet du, jag har väl aldrig sett honom. Det var Stig var ju, alltså, och så Sten och Evert, han knuppar och skiter. Hon är mycket på somrarna i, vad heter det? Norr,
vet du, jag gör. Evert, han brukar alltid hälsa när man träffar han på stan. Ja, och han har alltid varit så lugn och snäll. Lugn. Alltid så möjligt. Han, de bodde ju ett tag hos oss när de gick skolan. Ett år tror jag. Det var så att han är boken, vet du. Och så gick han bak i hand när vi var hos oss och så sa, gick han bak. Vi har mycket mäxa, jag har mycket utsyn på att det är bak i hand. För att de ville att han skulle lära, vet du. Han var alltid. Men då allt har gått bra, jag säger. Sånt redan unga och bli ensam. Oj. Men du kommer ihåg alla de här laestadianmötena? Jo, men jag var inte så mycket hemma. Var du inte hemma så nej, mycket? Nej, vet du att jag var ju, när jag slutade skolan, då tog Elof mig och sa du ska få bara komma till mig i Pultesara, så ska när jag var där, och så ska det vara mig att hjälpa. Ja. Men så, jag har inte lärt mig. Ja, men det går bra. Han tog mig en sommar för att ja, jag skulle vara där. Och det var som Elof tog mig till. Alltså, hon tyckte vi var många. Men hon tog aldrig Amelie eller Elsa och det var jag. Men vi var ju tvillingar. Men han hade alltid, förstår du, jag fick vara där en sommar. Och när han köpte något är det till mig och gav. Då fick Eva Lofren av mamma och Men Elsa då, hade hon egen vilja, Elsa? Du vet, Elsa var så stöd. Han bara, hej, precis mot vad jag var. Jag var svag, jag var skriklig och jag hade. Och det var ju klart, pappa var med, tänkte den där flickan, hon frid aldrig. Hon orkar aldrig vara med. Låt hon vara, alltså. Och går hon sagt så låt hon vara, inte ska ni skrika och ha så mycket, hon orkar inte. Så. Och han skulle förklara, men det var inte många som var det igen, då var jag där bak. Så. Det var ju många som sa, vad det är så vackert nu, den där svart flicka, hon får gå där och de, var så, de tyckte jag var söt för att jag hade så mörkt hår. Det var bara jag som hade det. Och de hade ju som rött. Och Elsa var väl ljusårig? Jo, Elsa var så stor. Och Elsa var mycket, mycket kraftigare. Och jag var ju som inte riktigt väckt. Liksom. Jag kände ju orka, men jag ville, kunde aldrig vara med hon, för jag orkar inte. För jag orkar inte med hon. Men du vet ju. Men när vi var äldre, då sa jag till Elsa flera gånger. Ja du, jag har själv med, jag har mer krämmer kvar med. Men du har tagit det. Hon var ju alltid så stark mot jag och Anna. Vi var, ja, men Hulda var med, hon var ju minst så hon. Men jag var ändå som jag skulle vara den enda som inte orkade. Men det var ju för att jag inte orkade bränga med dem så jag då skrek och. Så det var väl därför det var så. Ja. Men det var ju så där. Och chefen, det var Einar. Han jäkla tänket. Han är
Men han var bra, han var bra. Han hade nog... Ivan var helvete. Han litade jag med 100%, för han var mera råd på. Men han hade alltid nog... Han hade så... Mm-hmm. Jag trodde mer på Ivan. Så jag brukar säga... Jag tar och var på Ivans sida om det var någonting. Nej, jag ska vara för sig i mig på. Han tog jag inte med. Han jävlas med mig. Vad som det här. Men det var konstigt. Men det skulle vara tänk så roligt det skulle ha varit. Om de hade haft kameror och fått se kort. Ja. Se. Om jag, när jag ser såna där små där i TV, säger jag att det kan bli precis så kan det väl ha sett hos oss när vi var små. Ja, men så är det. Så. Ja. För vi har bara alltså... Det är som jag läste just här, en som sa de som behöver säga från om det är någonting åt föräldrar och de har fått rätt dessa. För de som inte törs, alltså alltid håller med, de har haft en strängare sänkning, alltså läste jag. De har inte vågat ta ihop med föräldrarna. De som har gjort det, de har känt att de har gjort rätt. Alltså. Jag läste på det där, jag tänkte det är sant. Det är, de törs inte, alltså de som är rädda. Och gör de det är att de bara har ork här. När vi gick i skolan, jag vet inte vilken, men jag tror det var 3 eller 4. Vi fick ju, det hette Sven Stockholm, hade barnskriv i radio. Och en gång skulle den där kan komma till skolan och han kom och det var han och vi var och då kan jag förstå att den tyckte nog den kan att det var han var då förstår du när han for till Stockholm då fick vi till skolan skor och skidor som vi skulle ha. Och så fick vi ett par skidor och fick ett par skor åt oss. Utan den de sa så kallade de. Och vi fick, det var han bara. Och det var till Java Kalmar. Vi var fader för. Då har jag tänkt många gånger. Kanske någon gång att hon går på. Kanske någon papper. För han har alltid sätta på bordet. Nej. Jag dricka ju. Kommer du ihåg när Elmi blev blind? När Elmi tappar synen, kommer du ihåg det? Det måste ju vara jobbigt då. Och eran mamma var väl också orolig? Ja, men hon hade ju gärna. När jag nu faller bort, då får du lämna mig. Ni har aldrig tittat bara till. Hon får inte. Och så bara, mamma kanske, ja då kanske... Hon får vara ensam. Det var det.
Och vi sa, vi kan, vi gör inte det, för jag går då direkt till Evelin, till er, min, jag kommer alltså hem, alltså från härifrån, när jag är i Kirima, då är det till Eve. Åh, vad jag tyckte var hemskt när jag träffade hon, när hon var hos mamma och var hon. Hon satt där hos mamma. Oj, oj, oj. Och nu är jag själv, så, men jag är inte mitt. Så jag tänker på hon mycket och tänker hon var min. Jag ser och jag kan ju inte. Jag kan läsa så här, men när jag tänker hur det är, hur man har haft så. Oj, ja, det är jobbigt. Jag ser det. Och tänk båda ögonen. Jo. Det är ju. Och den här skulle jag se om inte de hade missat alltså. Mm. De måste ju. Jag missade det. De hade kommit ut i sidräven. Så det var därför. Och många gånger tänkte jag. Det var ju helt fint. Jag säger många gånger, men jag får se om jag får bli utan helt. För hon kunde inte se någonting på sista tiden. Ja. Men hur var det med era mamma då när hon gick bort? Blev hon sjuk innan? Jo, jag kommer inte ihåg. För det gick ju så fort. Mamma hade så mycket med Elmippe. Hon var ju så rätt att vi skulle glömma hon. Alltså. Men jag inte gör vi det, för du förstår, hon kommer att få mer, alltså mer när vi vet att du, att mamma är hem borta och du, ja, man tyckte ju, men hon var så bra ändå, hon var ju, då var jag en gång när vi for till till när jag kom med bussen och det var brett som alltså friden följde med, så får vi till Britt, till Evelina, vi skulle vara där och vi skulle ligga där, så vi kom med tåget och då får vi dit och var där, så var det kväll, så då kom i Herman hem, det var lördag som kom och vi, och hon hade lagt på, så hon tog bort polarna och så gick Herman och då var han arg, hon hade mista en sån här bro på golvet, så hon höll på kanske den, då var han arg och sa att man kan väl ha det i ett hopp, sådana där ska, ja, alltså för sa Herman och vart som arg. Ja, men sa jag, snälla tänk efter, sa jag, innan du säger så. Men han sa inte något, men det var Britt med och så vart hon, vart så arg. Och då började hon grina, var så dumt. Hon är blind och blir arg på en som var. Ja, men hon kunde inte sluta. Ja, men sa jag, det där blir alltså, alltså att man kan, man tänker inte. Och hon hör än idag, så säger hon, det är så hemskt när jag tänker, när du då säger lite. Hon var ju så snäll. Jo. Evelina. Eller, hon var så snäll. Mm. Alltså du, det fick ju aldrig se. Men vet du, jag kommer inte ihåg det, jag har bara sett på film. Jo, men vet du, hon var så snäll. Jo. Så det, och så var hon så snäll. Mm. Som, hon skulle ha haft mer. Hon var så mycket ensam. Ja. Tänk dig om du
du tänker efter, sitta där ensam. Mm. Men han visste Herman att han skulle ta Emmy till mamma. Och så stack Herman till, alltså nöttisen till, ja det var där. Jag vet inte vilka karlar det var, väl när Johannes bodde, då var det inte, alltså, jag vet inte, men då var hon var dit. Och så var med mamma. Jag tänkte, alltså, det var att hålla, att känna att man var inte ledsen. Men hon kunde inte se, men för mamma tänkte man att man ska inte tänka det sig. Så säger hon att vi har ledsen. Det var så, oj oj oj. Du skulle, och du skulle, ja du skulle ha tyckt att hon är som en, hon var inte så mjuk. Jag är inte alls så mjuk som ännu Elmi var. Elmi var så lugn, så där. Det var aldrig någonting som... Men det är klart, det var ju så. Och så var folk så jävla... Jag var så arg på... Du vet, de skulle vara till Gällivare, alltså en del tanter och vem sådär folk hade varit. Då skulle det nog vara det fort att vara till mamma, alltså när, ja, vi såg Evelina väl där, eller Elmi där, och fick sitta där med att kulisar för Herman var då så hungrig här, och hon får sitta där. Jag var så arg så jag sa åt mamma, hörru du, de kommer, de där inte några era, alltså det ska jag inte bry för, hon bryr, varför ska de hungra, hon är så snäll, hon tycker det är bra att de får komma ut, sa jag, det är ju det, sa jag, ja då, du vet hur folk är, far till hon som är, ja alltså, det var så arg på dem då. Ni behöver inte hålla på och säga åt mamma någonting. För det är ingen glädje som ni priser när ni håller på sådär. Alltså, du vet, alltid var det någon som kom och man var så arg ibland. Så man sa att de där skulle få någonting så de får se att det är någonting finns. Alltså, men det var de där alltså. Och tänk, Inga har också gått bort för 7 år sedan. Nej. Inga dog jo. Också för 7 år sedan. Ja, men hur var det med hon när hon dog? Nej, men hon hade kol i lungorna, för hon har ju rökt. Ja, och på slutet hade hon 12 liter syrgas i lungorna. Ja. Hon har rökt, hon fick kol. Ja. Så hon dog ju 8 juni 2012 och sen dog sonen året efter. Jaha. Han har ju också dött. Jaha. Yes. Jo, jag har ju varit ner på begravningen i Göteborg och så med sonen också. Jaha. Vet du att jag har aldrig sett han? Aldrig. Jag ska ta med någon gång foto åt dig och visa. Jag har foto på Kenneth sista gången vi träffades. Jag har aldrig sett det, aldrig. Jag bodde ju hos Kenneth 4 dagar ja. När Ingas begravning var det. Så man lärde känna han lite då. Jaha. Och det var sista gången vi träffades. Jaha. För då sa jag innan jag skulle fara att hans... Hon dog då utav kol. Jo.
Det gör man. Hade hon rökt? Jo, hon har rökt. Jo. Ja, det förstår. Så hon var ju bara 66 år. Det var nästan samma som när Mona. De var liksom samtidigt. Jo, det är samtidigt nästan. Alltså, Enos. Ja. De hade väl, och de var nog i samma ålder. Jag tror det. Men hon hade, tror jag, cancer. Ja. Alltså Mona. För att vad jag hörde minns Maja, så hade hon alltså bröt cancer. Så det var nog det hon fått. Ja. Träffade någonsin alltså Leif? Nej, det är länge sedan. Han har inte varit så mycket. Ja. Nej, det är länge sedan. Men när hon far på Ole, när det är här eller så, då kommer han förbi. Hon brukar vara, men hon har inte varit nu, så hon har inte varit på, så hon har varit på ett sån här. Men jag har varit hem till Leif, är det 2 eller 3 år sedan har jag varit till Leif. Ja. När min bror köpte en soffa därifrån, då var vi dit och hälsade på och fika med dem, där drack kaffe och... Ja. Och de hade jättefint hemma. Jo. Han är noggrann, Leif. Jo, han har ju haft sin egen se. Alltså. Jo, men då var jag in dit och det var länge sedan jag hade varit in i det huset. Jaha. Och de hade jättefint hus. Jag tror hon är opererad för cancer. Jag har också hört det. Alltså för. Jo. Nej, men jag har ju inte det är så där, men det är säkert. Här är lite disk. Nej, men det är så där det blir. Jo. Vi får se vad det blir för sommar. Så får se om jag får se på hemma. Ja. För de har båda köket, så Britt, Marianne och Amelie har sagt dem, för de vill också själv fara alltså och se. Ja, det vore ju trevligt. De har inte så mycket varit med. Britt, Marianne, alltså för, eller Britt, den där fotelflickan jag tog, hon var ju bara 6-5 veckor när jag tog hon. Och hon har varit intresserad av det. Hon var så glad när hon fick fara hem till mormor, alltså i Portugal. Det var så roligt, tycker jag. Hon kommer än ihåg det. Hon sa det var det roligaste hon, när hon fick komma. Hon tog, då hade mamma en sån där stor som hon sparksot som hon höll på med. Jo. Nej, det är sådär. Nej, men de är ju. Får jag se hur det blir. Får se, har jag någon annan jag inte har kommit ihåg? Jo, jag vet inte. Ja. Nu är det väl som Ammas hus, inte för Birgen och med dit när... Nej, jag tror inte det. När Rune är borta, för Rune var väl dit också. Ja, han brukar ju vara. Och idag fyller Hulda år. Ja. Jim påminner mamma. Hulda fyller år idag. 25. Ja, det är så. Men Evelina, hon kommer ihåg födelsedagar.
Ja. Hon hade skrivit upp i en stor bok. Ja, men hon hade alla. Hon hade ju alla. Och namnsdagar. Och barn, alltså syskonbarn och allting hade hon. Men jag kommer ju inte ihåg mycket där. Jag kommer inte ihåg vad det riktigt när Amelie. Och kanske oktober eller september kanske. Om det. Ja. Så. Oj, så. Nej, så. Ja. Men ni har fått grönt här ute nu. Ja.